Det finns två hot som gör att jag lämnar livet som företagare för att kavla upp ärmarna i riksdagen. Och det är hotet mot vårt klimat. Och det är hotet mot vårt liberala samhälle. Jag heter Elisabeth Tand Ringqvist och jag kandiderar till riksdagen för Centerpartiet i Stockholms stad. Under de senaste åren har jag startat och investerat i teknikföretag. Jag är en obotlig optimist som oftast löser uppgifter andra påstår är omöjliga. Vi måste få ner temperaturökningen i världen genom att ställa om allt som går till elektrisk drift. I Sverige har vi tekniken, entreprenörerna och företagen för att inte bara fixa vår egen koldioxidbantning utan även andra länders. Genom att vi kan tillverka och sälja koldioxidfria varor och tjänster. Det ger klimatlösningar, tillväxt och jobb i ett. Vi måste också ta hotet från konservativa krafter som tycker att jämställdhet och mångfald är trams på allvar. Jag har inte stått här med de erfarenheter jag har om inte kvinnor och män slager sig min rätt att till exempel gå på Handelshögskolan eller vara ordförande för ett stort börsföretag. En politik för allas rätt att leva sitt liv som de finner bäst och för en fri och tillåtande kultur kräver en ständig rörelse framåt. Ett samhälle som inte rör sig framåt stelnar och blir konservativt. Som entreprenör så måste man lära sig av historien, snåla med pengarna, tänka radikalt, men sen ha pannben nog för att genomföra det man ska. Och det vill jag bidra med i riksdagen. Så lägg din röst på mig om du vill ha mer av framtidstro och handlingskraft.